De senaste 100 åren har allt fler slutat tro på tomtar och andra mystiska väsen. Men kanske finns tomtar på riktigt. Kanske sitter en liten skäggig smurf och tittar på dig genom taket just nu och planerar all världens sattyg för dig om du inte ger den lite gröt. Om detta är sant eller inte, det ska vi ta reda på idag. Hej och välkommen till Mystikhörnan. När de flesta hör ordet tomten tänker de ju direkt på jultomten. En tjock, glad och skäggig gubbe som delar ut presenter till alla som varit snälla. Men jultomten är bara en myt. Han finns inte på riktigt. Han är bara en påhittad figur som reptilierna har uppfunnit. För genom att folk tror på tomten så kan reptilierna få folk att vara snälla och lydiga och aldrig ifrågasätta deras hemliga makt. Fast alltså, det där är inte direkt något avslöjande. Ingen vuxen människa tror ju på jultomten. Alla jag känner gör det. Vadå, Morgan och 2 till eller? Som du har så många vänner. Det är som du skulle tro på påskharen eller tandfen eller... Vänta lite. Tror du inte på påskharen? Håller du på att förstöra nu igen? Vet du vad? Leffe tror inte på påskharen. Leffe, din jävla idiot. I alla fall, poängen är denna. I och med att reptilerna fått alla att tro på jultomten så har alla slutat tro på de tomtar som faktiskt finns. Nämligen hustomtar. Förr i tiden sades det att hustomten var en liten varelse som bodde på varje bondgård. Enligt vissa så var hustomten spöket av gårdens första bonde som levde kvar efter sin död för att se till så att gården klarade sig. Exakt hur de lyckades undvika att bli uppsögna av UFOn efter de dog är ännu inte klarlagt, men forskarna fortsätter leta svar. Du menar att 2 av era konspirationsteorier säger emot varandra men att ni inte kommit på någon bra bortförklaringen? Käften, Leffe. Vad, det är ju så, eller hur? Du, sist du tjabbade emot så visade det sig att du var en reptilie, så jag har ögonen på dig. Gå och jag gröt med dig. Visst. Hur som helst. Hustomten bringade tur och hjälpte bönderna med arbetet när de inte sov. Så länge man gav dem gröt som belöning vill säga. Men varför vill då reptilerna att inte folk ska tro på hustomtar? Jo, för att precis som vi sanningssägare så vägrade hustomtarna acceptera reptilerna som deras mästare. Hustomtarna är alltså på samma sida som oss i kampen mot triumviratet. Därför tänkte jag försöka locka fram den här gårdens tomte och till det behöver vi en tallrik gröt och en jävla massa tålamod. Hustomtar är ganska skygga av sig, så det här kommer att ta ett tag. Därför tänkte Morgan svara på lite tittarfrågor så länge. Hej och välkomna till Morgans frågeludda. Vi har fått in flera 100 frågor sedan förra avsnittet och nu tänkte jag ta och svara på några av dem. Vår första fråga kommer från Susanne Ek som undrar: finns jordens kärna? Ni stavar ju som mina jävla kratter och ni ska kalla er sanningssägare. I alla fall, svar på din fråga är nej. Jorden har ingen kärna av metall som många tror. Jorden är nämligen ihålig. Sa du inte i förra frågelådan att jorden är platt? Låt mig prata klart här. Sanningen är att jorden är både platt och ihålig. Som ni alla säkert vet så är hela världen egentligen fyrkantig med en rund urgröpning i mitten. Men det alla inte vet är att denna fyrkant är ihålig. I underjorden finns nämligen flera glömda civilisationer som lemurierna och agartierna som reptilierna jagat bort från jordens yta. Eftersom du verkar intresserad av detta tycker jag att just du ska gå ut och söka efter fler ingångar till underjorden. För om vi sanningssägare kan ta kontakt med underjorden då kan vi få fler allierade i kampen mot triumviratet. Nästa fråga kommer från Love Bernersson som undrar: är jag kaviar? Vad fan är det för jävla fråga? Du får ju ta det här på lite jävla allvar, annars kommer du aldrig bli en riktig sanningssägare, för helvete. Miranda Lindfors undrar: är det säkert att gå till skolan? Alla där kanske är reptilier. Jag borde nog bara stanna hemma och skriva på min skrivmaskin. Inom parentes, tack för tipset, blinkande smiley. Miranda, det säkraste generellt sett det är att anta att alla är ute efter att döda dig. Men innan du bestämmer dig för att hoppa av skolan så tycker jag du ska göra så här. Klä in hela din kropp i aluminiumfolie. Det reflekterar bort allt ljus och du blir osynlig. Och sen ska du gå till skolan och lägga dig och tjuvlyssna på vad dina klasskamrater säger. Då får du höra vad de tycker om dig och du får veta om de är reptilier eller inte. Morgan, att ljus reflekteras från saker är det som gör att vi kan se dem.
Det är det reflekterade ljuset som träffar näthinnan. Intressant, Leffe. Och det leder mig osökt in på min nästa fråga som lyder: Morgan, kan du be Leffe hålla käften? Ja, det kan jag. Håll käften, Leffe! Vår nästa fråga kommer från Per. Hej Morgan, jag skriver angående ett stort problem och jag hoppas att du kan hjälpa mig. Det hoppas jag med, Per. Jag har nämligen fått onda husvättar i min källare. Jag har försökt driva ut dem med citroner, kors och skånska ordböcker, men inget har fungerat hittills. Vad rekommenderar du, kära sanningssägare? Finns det kanske något antisimek specialiserat på övernaturliga varelser? Ja, du kan ju prova ringa Ghostbusters. Leffe, för fan! Du skäl ju orden om min mun! Nästa fråga. Oskar Keck 12-3 undrar: hur många Illuminatis krävs det för att byta en lampa? 5. Matilda Elofsson undrar: hur blir man en bra sanningssägare? Ja Matilda, det är inte helt enkelt. Först och främst så råder jag dig att kolla igenom alla våra avsnitt och lära dig alla de sanningarna som jag har lärt ut utantill. Sedan behöver du köpa alla mina böcker och lära dig alla premiumsanningar som bara finns omskrivna där. Slutligen är det dags för dig att söka upp andra sanningssägare på interwebs. Det är inte alltid de själva vet att de är sanningssägare, eftersom de kan ha blivit hjärntvättade av reptilier vid något tillfälle, men det finns tecken att leta efter. Om någon skriver om spöken eller andra mystiska ting med stark övertygelse, då är chansen stor att de är sanningssägare. Och då kan du även lära dem om triumviratet och få dem att också köpa mina böcker. Användaren Demando skriver så här: jag känner att jag skulle vilja utveckla mina universitetsstudier för att kunna få den enorma kunskap som ni i Mystikhörnan har. Har ni pluggat på något speciellt universitet? Eller är det helt enkelt bara en naturbegåvning att erhålla alla de kunskaper som ni sanningssägare har? Demando, du smickrar. Tack så mycket, tack. Jag kan starkt rekommendera Universitetshögskolan i Degeberga. Mycket bra skola, jag har själv gått där. Men visst är det så att det krävs ett visst mått av naturbegåvning. Man behöver ha ett medfött sinne för att kunna skilja på den verkliga verkligheten och den falska. För har man inte det, då blir man lätt ett byte för reptilierna. Man måste alltså vara lite paranoid. Sluta försöka klistra sådana etiketter på mig, Leffe. Du försöker bara förminska mig, din äckliga jävel. Det är svårt att förminska dig när du bara är 20 cm lång. Bry dig inte om honom, Demando. Bara gör som jag säger. Nästa fråga lyder så här: när kommer nästa Felix recensera? Det här måste ju vara någon slags skämt, vad fan. Vi tar en annan. När kommer nästa Felix recensera? Leffe, är det du som har lagt in alla tramsfrågorna? Nej. Nej, då kan vi börja riva 50 av de här lapparna. Vår nästa fråga kommer från Mr. Elpanda och lyder så här: är det sant att förintelsen av dinosaurierna var ett inside-jobb av reptilierna, eftersom vi människor är lättare att manipulera än de smarta dinosaurierna? Det stämmer. Dinosaurietrotningen var ett inside-jobb. Reptilierna, som ju är en korsning mellan människor och dinosaurier, de utrotade alla dinosaurier och försökte ta över planeten. Men människorna hann före. Och sen dess så har reptilierna försökt ta kontrollen över planeten som de anser är deras egen. Fast du sa ju i tidigare avsnitt att de kom hit i UFOn. Ja. Hur kan de både ha skapats här och kommit hit från en annan planet? Det är ju uppenbart att det fanns reptilier på båda ställena. Både på deras hemplanet och de som skapats här. Eller så väljer du bara en konspirationsteori och håller dig till den. Trångsynta jävel. I alla fall. Ian Strömberg undrar: är aliens gjorda av kött eller är de något annat? Nej, aliens är inte gjorda av kött. De är gjorda av rymdkött! Ulrik von Liechtenstein, med helt fel stavning, undrar följande: hur går du på toa? Jo, nu är det ju så att bara min själ är fast i den här kistan. Min kropp är tyvärr försvunnen. Så jag behöver inte gå på toa alls. Han sänder antagligen detta från en studio någonstans, så det är väl där han går på toa. Sluta underminera mig här. På tal om att gå på toa så är du full med skit. Leffe, käften nu. Nu har vi kommit fram till vår sista fråga för dagen. Och det är Burning Rebell som skriver: kära Morgan, du och Kenneth har ju mustasch. Är detta en viktig del av utseendet då man är en sanningssägare? Ja, det skulle jag nog säga att det är. Fram till på 1800-talet var det väldigt vanligt med stora skägg och mustascher. Men i takt med att triumviratet kopplat sitt grepp om vår planet har mängden ansiktsbehåring bland män minskat avsevärt. Det kan bara finnas en förklaring. Det är någonting med skägg och mustascher som triumviratet inte gillar.
Min teori är att mustascher på något sätt är ett skydd mot Illuminatis hjärnkontrolleringsvågor. Jag kommer ägna ett helt kapitel åt detta i min nästa bok. Så fort Kenneth får tummen och röven och skriver klart den. Ja, det var alla frågor för den här gången. Nu ska vi se hur det gått för min reporter i fältet, Kenneth Hyvel, i hans sökande efter hustomten. Över till dig, Kenneth. Tack för det, Morgan. Nu ska vi se om tomten varit framme och käkat av gröten. Vad i helvete? Skålen är borta. Ah! Vad fan? Leffe! Vad är det du som släckte? Fan, sluta skrämmas för fan! Det var inte jag. Vad fan? Morgan! Vad är de? Är det där du, Morgan? Nej, det kan det inte vara. Triumviratet hälsar. Vi vet var ni bor och vi vet vad ni sysslar med. Men ni kommer aldrig kunna stoppa oss. Du, vad har du gjort med min kropp? Det här är inte din kropp längre. Vi har släppt lös en ny skapelse igen. Det här är en Dark Morgan. Vad var det jag sa? Han har bara fejkat sin egen död. Han har kunnat filma allt han ville säga live. Håll käften, Leffe! Nej, nu jävlar! Nej, Kenneth! På återseende, sanningssägarjävlar. Vad var det där bra för? Det var ju inte jag, har jag ju sagt. Triumviratet har tagit över min kropp och skapat någon slags monster av det. Varför ville du inte att jag skulle skjuta ihjäl han? För om ni förstör min kropp kommer jag aldrig kunna bli återupplivad. Ni måste komma på ett sätt att oskadliggöra honom utan att skada min kropp. Okej, Morgan. Jag lovar att han ska skjuta dig med ett hagelgevär. Men nästa gång han kommer, då måste vi vara beredda. För tillbaka, det kommer han. Det kan vi vara så säkra på. Men då ska vi vara beredda. Du är inte så bra på det här. Håll käften, Leffe.